vi håller tummarna för dig. Nu ska vi till Falun för invigning om en kvart. Men Ida Björnstad, hon är på plats i Mörrabacken tillsammans med Torgny Mogren. Ja, men visst är det så. Nu står vi alltså in till Mardarbacken som lär skörda många offer i det här mästerskapet. Står tillsammans med legendaren Torgny Mogren som vann här 1993. En skala mellan 1 och 10, hur tuff är den här backen egentligen? Ja, jag skulle kunna sätta en 10, men jag är osäker på om den är så dryg. Men 9,5, för den är fruktansvärt jobbig. Den börjar ju ganska tidigt med fin skidåkning. Du får ju ligga på, sen kommer det ett par, tre såna här små knäpper. Och sen avslutas det med då en riktig stigning. Mm. För en vanlig motionär då, om du ska jämföra med någonting, hur tufft är det egentligen? Det är ju jättetufft. En vanlig motionär kan ju inte åka skidor på ett normalt sätt och kunna sträcka ut eller åka överhuvudtaget utan att få stopp någonstans i slutändan på backen. För den är riktigt dryg. Mm. Men du, den här VM-festen den drar alltså igång ikväll. Vad har du för förväntningar? Oj, jag har ganska stora förväntningar på mycket. Att det ska bli medaljer såklart för Sverige och folkfesten som det förhoppningsvis kommer att bli också. Och stafetten är väl alltid det som kittlar lite extra. Mm. Lagtävling och så vidare. Och du vann ju då här alltså 1993. Hur är det med takterna nu för tiden? Ja, jag åker väl en del men alldeles för lite. Konditionen är usel men tekniken tror jag sitter hyfsat. Ja, det gör det. Vi får testa då. Du, fotograf, kan du ställa dig på hans skidor nu eller så får jag då en liten chans att vinna det här? Jag får väl missa starten lite. Ja, du får göra det. Ge mig lite försprång. Ja, är du redo? Ja, jag vill. Ja, klara, färdiga, gå! Där har de fått gå omkull. Starkt vidare med Torgny Mogren i Mörrabacken. Skid-VM börjar alltså ikväll med invigning.